Ja, Kevin är ju fotbollsspelaren som sökte i Sundsvall och överraskade juryn med att även visa sig ha potential för en sån karriär. Ja, det där var ju lätt som en plätt för dig, Kevin. And the Lord asked me what I did with my life. I will say I spent it with you. And if I wake up in World War III, I see destruction and poverty. Ja, efter pausen får vi se om bland annat Måns och Kevin får stanna kvar. Välkomna tillbaka. Vi är mitt uppe i Idols slutaudition och innan pausen såg vi de här sjunga inför juryn. Dance with somebody. Tell you I'm sorry. Don't feel out of place. And the Lord asked me what I did with my life. Nu ligger deras öde i juryns händer. Kan jag be att Kevin och Emily får testa i framtiden? Och Daniel. Grattis när jag går tidigare. Bakledet, tack för att du sökte. Det är skitsur, eller ja, jag vet inte, jag tror jag har skönt upp för mycket nu. Det är ingen bra bortförklaring, men dagsformen är kanske inte den bästa. Men jag är stolt över mig själv ändå, att jag sökte. Ja, tyvärr måste vi ta farväl av Måns. Men ett stort lycka till för dessa tre. Det känns lite bisarrt, lite sjukt. Kul att vi gör. Nu kommer vi ett steg närmare det här beslutet som jag pratade om förut. Och jag är bara kul. Jag har ju lite känningar i Djurgården. Bara, vill man lägga fram den där så att du, ja, du vet det? Jag vet att ni, har ni snackat något om det på riktigt? Vilka? Alltså med klubben och sådär, med folk på tränare. Alltså de vet ju om att jag är UF-tal som det kommer. Jag tycker det är kul att vara med. Ja, om Kevin måste byta klubb eller inte får visa sig längre fram.